kommer att märka det genom att de får den massa de vill ha. Den bästa massa vi kan producera i rätt tid, på rätt sätt. De kommer att se det genom att vi är professionella i det vi gör. I professionella i vårt bemötande, att vi kan visa upp en fin fabrik. Att vi kan visa upp att vi vet vad vi gör och vi kan det vi gör på bästa sätt. Den här typen av arbete är viktigt därför att det handlar om hur vi jobbar. Vi kan köpa nya maskiner. Vi kan anställa jättekompetenta medarbetare, och det har vi redan. Och vi har gott om fina maskiner. Vi har en fin råvara från våra ägare. Men sen handlar det ju om hur vi jobbar tillsammans. Vilka arbetsprocesser vi har, hur vi tänker, hur vi samverkar. Och det är ju egentligen det Lean handlar om. Att bestämma tillsammans, nu gör vi så här, det här är vårt sätt att göra det. För att på bästa sätt ta vara på de här olika delarna som vi har fått. Eftersom vi nu jobbar med förbättringar, vi jobbar med systematisering, så innebär det att även de processerna som kan påverka kunden kommer ju att, så att säga, bli bättre. Vi får en bättre precision om man tänker sig produktomläggning där det gäller att pricka en viskositet på dissolvingmassan, förhoppningsvis med gemensamma arbetssätt, så gör vi det med en större precision. Påverkar Södra International, det påverkar kunden. Om vi använder oss av arbetssätt som innebär att vi får renare produkter, att vi inte smutsar ner massa. Alltså, där har kunden mycket att vinna på. Vi blir ju bättre, vilket måste vara bra för kunden också. Det är en precisionsfråga det handlar om. Den här satsningen som vi har gjort på produktionslyftet, för det är mycket jobb som är nedlagt i detta. Så det viktigaste vi har nått är egentligen att vi nu ser att vi har en gemensam väg framåt. Den är utstakad och vi vet vart vi ska och vi vet vart vi vill.